Du har 5 nya meddelanden. Vad fan är det du håller på med där ute? Hur fan kan det vara så dumt att ni filmar hela skiten också? Tänk inte ens tanken på att komma hem ikväll. Fattar du det? Vi tänkte typ dra, jag och Robin. Barnvakten in och sådär och bara... Jag förstår. Så... Yes. Mm. Ja, men du, bussen den går rätt snart så vi måste... Sticka. Absolut. Bra, ja, bra. Kul att se dig. Samma. Vi får göra om det. Ja, själv, absolut. Bara ingen. Yes. Han skulle glida in i bastun, men han sparkar rakt in i en stentröskel som är liksom precis i huset. Alltså det bara fucking, alltså, nageln bara vet sig och det bara fan vad äckligt. Sluta blod. Jävlar, kolla kärran. Säkert en Stockholm. Och han fick silp. Var det Gustav eller? Han inte stängt, han inte stängt bensinlocket. Men fan, du då Berra? Mm. Du jobbar på Centralskolan nu va? Ja, tog jag slöjden där då. Så det... Fan vad nice, det måste vara kul. Ja, rätt okej. Okay. Ja. Absolut, schysst. Fan, är det inte lite stelt liksom, att jobba på samma ställe som man har gått på så jäkla länge? Du? Nej, alltså det finns inte skitmånga jobb eller så att man tar väl det som finns liksom. Ja, det är kanske, men vad fan... Kan du inte flytta då? Eller vill inte tjejen? Nej, men hon har ju morsan här och sådär, så att... passar inte riktigt att göra det. Okej. Okay. Ja. Okay. Sen ska vi starta eget jobb här, byggfirma. Mm, precis. Ja. Kul, ja. Ja. Fan vad nice. Ja, men har ni registrerat er för F-skatt då, eller? Vi håller på med det här nu. Ja, det är kanske lite tidigt då. Ja. Kör den nu. Ja, exakt. Vi gör det lite senare. Ja. Men ja, fan. Dess vidare är det ändå rätt nice att glida runt i samma korridor på skolan liksom. Mm. Så. Kan du tänka mig? Ja. Hur då? Alltså hur är det? Ja, till exempel är det rätt nice att gå på samma toa varje dag som du blev duschad i. För övrigt att du knullar typ 5 brudar. Hörru. Det var så jävla sjukt. Hörru, måste du ta upp det är det första du gör? Vad var grejen med det? Är det bajset eller tvålen? Oavsett, det spelar väl... Ja, men jag är inte där längre, eller hur? Va? Jag är inte där längre, eller hur? Nej, du har gått ut grundskolan. Vad fan? Askul. Eller vadå? Är det... Du knullar inte längre, eller vad du menar? Har du gått och blivit en tjej, eller? Alltså... Vad fan händer? Ska du komma ut nu eller vad är det? Är du bög? Det är väl klart att jag inte är bög. Jag hade väl sagt det till dig i så fall. Men du säger ju inget. Han säger ju ingenting. Vad fan? Okay. Jag gör sån grej jag har. Liksom. Okej, okay, visst. Ja, jag dejtar en tjej ett tag. Det börjar besöras. Vad fan? What's the big deal? Säg det bara. Igen. Har du någon bild eller? Nej, jag har ingen bild. Om stora tids. Så den får inte fuxa en dag. Liksom. Det är första du tänker på. Ja. Säg nu bara, den måste ha sitt. Ja visst, okej. Okay. Det kanske hon har. Jag har inte tänkt på det. Nice. Vad heter hon?
Hon heter Jenny. Jenny? Som Gurra ser du? Nej! Heter hon Jenny? Ja. Alltså... Det är din syrra. Va? Vadå? Vadå, när det hände det här? Alltså, vi sågs på... Vi sågs på stan för ett tag sen och tog en kaffe, klickade bra liksom. Det var inga... Liksom, vad fan, det är väl ingen stor grej. Men vadå? Vadå, är det någon... Alltså, har ni typ någon vecka? Liksom, eller tre, eller vadå? Vad fan, det är nu sex, sju månader. Ett halvår? Har ni träffats ett halvår? Jag har aldrig träffat en brud längre än 6-7 timmar, eller? Nej, men det var då. Vad vill du att jag ska säga? Jag kan väl också växa upp. Ja, jo visst. Absolut. Visst. Knulla Jenny, alltså. Vilken jävla grej. Hörru. Ni blir typ syskon. Hörru, lugna ner dig nu. Men ni blir ju det. Eller? Varför blir du så blir förvånad? Min storebror. Ja. Nej, men jag menar liksom, det är så... Du och Jenny liksom, av alla. Liksom. Du och Jenny. Johan... Kom igen! Vad är grejen? Men, fan... Du och Kickan då? Är det inte dags för er att gifta er snart? Fan, det måste ju vara på tiden. Nej, jag vet inte om det är liksom... Nej, jag tror inte det, bara. Nu är det liksom firman och... Ja, det är lite mycket. Ja. Det kanske inte är rätt tillfälle just nu. Nej. Nej. Får spara det. Men ska ni få se på fördelarna med att jobba som lärare? Nej, hörru. Ska vi se. Nej, inte de. Här är Robins favorit. Vad jag ser för något? Här, kolla. Det är så många av mina elever som har potential. Kolla. Skämtar du eller? Nej, kolla! Lägg av, de är för fan 15 år. Är du dum eller? Men lugn! Vad är det? Jag skämtar! Ja, askul skämt, verkligen. Ha bilder på 15-åriga telefonen. Vad är grejen? Jag skämtar! Du visar upp dem som bilder! Du visar upp dem som en jävla trofé. Som en jävla trofé? Det är lite weird. Kan du ta ett skämt längre, Johan? Eller hur? Ja, så det är okej, okay, så det är jag som är fel ute. Spela inte nu alltså. Ja, du överdriver som fan. Jag skämtar bara. Vad fan är grejen? Ja, visst. Kör på där och hoppas det går bra. Ska du bli sur nu eller vad är... Nej, jag tycker bara att det är konstigt att ha bilder sådär i telefon. Ja, men okay. Du driver ju. Ja, jag driver liksom. Det är ett skämt. Det är ett skämt. Det var bara ett skämt, Johan. Kul. Ja, skål. Skål, Gurra. Fan vad kul. Vi kollar på den här jäveln i alla fall. Nej, men alltså. Men titta. Vad är det här? Nice. Kolla titsen. Alltså, jag fattar inte. När tog du de här bilderna liksom? Men på slöjden. De fick väl hålla upp sitt jävla... Nej, fan. Vad jävla weird. Va? Det är inte weird. Det är ett skämt. Tja. Kan vi snacka om det här, eller? Gustav. Ska du sova här också, eller? Jag hade tänkt i alla fall. Men hörru, kan vi snacka eller? Jag fattar inte varför du är så sur. Vänta, Berra har en video härifrån när vi var 19 år. Och du ollade mig när jag sov här inne. Alltså... Ja, nej, du står i vägen nu. Jag ska ta en öl med grabbarna. Men kan vi snacka om det en stund i alla fall? Ja, men vi är väl här för att umgås och hänga med varandra, eller hur? Men, hörru. Man kan väl förändras eller? Är det bara släpp nu? Tappa då! Berra! Igen då, matematiken!
Hörru! Tappa! Släpp! Hörru, vad lyssnar du på? Var det lugnt? Jag sa ju fan åt dig första gången, varför lyssnar du inte för? Men vi skämtar! Jag hade kunnat tånga för fan! Sätt dig Robin, vad fan? Så det är klart... Robin! Sätt dig! Det är klart han inte kan ta sig ut där. Vadå han? Alltså, du, han, vem som helst. Ja, men kom upp själv då. Skämtar du eller? Kör! Ser du som att jag skämtar? Och det är vi 5 år gamla eller? Det är klart att... Kör inte då. Pop, pop. Mm. Ja, kör då. Är vi klara eller? Hörru! Hörru! Tappa! Tappa då! Vilken? Tappa det! Säg snälla! Snälla? Ni fan CP! Ja, visst. Du kör igen, eller? Nej, okej. Awkward. Jag gör inte! Alltså, vad händer då? Du ska kliva all fucking ved. Veden? Du ska preppa bastun. Ja. Och du ska städa den imorgon. Då är det bastun hela natten. Jag kommer bajsa i bastun om jag inte torskar. Den håller sig i alla fall. Ett träningslag. Det där var ett exakt. Warm up. Kom igen. Där ja! Där ja! Så var det. Den är för liten, det är det. Den vill inte stå, den är för liten. Alltså, what the fuck? Du är så jävla duktig. Ja, det fastnar lite. Ja, alla fick ett träningslag, det sa vi. Jag säger det! Det blir synd. Ja, vem är nästa? Jag ger dem! Robin, jag kliver på. Om du bara träffar den. Ja, du har ju vunnit till. Där ja. Man, snyggt! Han gör jobbet. Ja, oh, men Johan, det ser mörkt ut. Snuppa på den. Ge mig en liten kärn. Bärra. Bärra, bärra. Bärra, bärra. Bärra, bärra! Bärra, bärra! Du bara förlorar det, va? Du vet reglerna, Johan. Kör! Go! Du fick lite groggar ut i den. Där är med bastun sen också. Ha det kul! Alla sparar bajsen in till bastun. Ja, precis. Lite. Ja, det är bra, eller? Det är bra. Nice. Schysst. Ja, kolla kickan om du har däcken, eller? Nej, jag mässar lite med barnvakten bara. Så. Mm. Barnvakt alltså? Mm. Nice. Ja, det är så skitbra att ha, liksom. Ja, ni har redan legat det? Nej. Nej, det har vi inte. Right. Men snart så. Nej, jag tror inte. Det har jag inte tänkt så. Men okej, så vad gör kickan ikväll då? Är det galej där också, eller? I och med barnmarknaden så här, menar jag. Faktiskt ingen aning. Vadå då? Nej, jag vet bara inte vad hon gör ikväll. Så. All right. Okej, är det något som har hänt, eller? Du verkar helt nere. Nej, inget, utan... Har ni bråkat, eller? Utan när vi valde att och eller ja, hon lämnade mig i vintras, så är det väl det, helt enkelt.
akter eller? Ja. Ja, men det är inte något som jag vill prata om direkt. Så. Yes. Okej, men vad fan... Ska vi inte grabba? Nej. Vad... Okej. Alltså, jag hade ingen aning vad... Vad fan, vad hände då? Alltså, jag vill inte prata om det. Jag vill liksom inte snacka om det. Ja. Vad fan, vadå? Så vi ska sitta här? Jag vill inte snacka om det. Men det kan vi säga någon... Håll käften! Håll käften! Jag vill inte snacka om det! Okej. Fan. Ja, okej. Okay. Ja, exakt. Okej. Okay. Alltså, vi kan ju säga någonting. Men hon... Alltså, vi kan ju liksom... Hon knullade en fucking kinosora på jobbet. Ja, hon var otrogen mot mig. Är du nöjd där, eller? Alltså, vad fan, du kunde väl... Du kunde ju ha ringt mig. Slippa liksom sitta inne med dig själv. Man, vi har inte snackat på fan flera år. Sorry. Det är lugnt, men alltså... Kan vi inte bara... Ja, men skit i det. Skit i det. Vi kan väl bara ha en nice kväll istället, eller? Det är klart vi kan. Ja. Men varför är du så jävla trist då? Vadå trist? Du sitter på samma fucking bira som du sa typ när vi kom hit. Ja, men jag dricker. Fan, Gurra är ju roligare än vad du är nu. Vad fan har hänt på riktigt då? Ja. Vänta här då. Var ska du? En kvar. Nu gör vi det här. Nej, men lägg av. Jo. Nej. Jo, jo. Nej. Du vet vad som gäller. Nej. Jo. Nej, men jag vill inte. Kom igen. Ett. Två. Tre. Etos, patos, fucking låt oss. Nöjd. Du är nöjd, eller? Nu du. Nej, men lägg av. Jag körde, nu kör du. Vi ska ha en grym kväll. Kom igen, snälla. Okej. Kör. Ett. Två. Tre. Etos, patos, fucking låt oss. Snyggt. Så, den tar jag. Där. Bra jobbat. Kom igen nu, nu går vi in till grabbarna. Ja, jag kommer. Men... Du sa ju själv att vi skulle ha en bra kväll. Så, ja, men jag kommer. Nej, upp och stå. Kom igen nu. Snälla. Kom igen. Okej då. Bra. Yes, vi går in. Först här. Kom. Ja. Härligt. Mysigt. Ja. Du först. Det är ganska mässigt. Jag kommer. Ja. Hey! Wow, let's jo, do boys. It! Yeah, Return of the fucking king! Sluta! Johan, lägg av! Kom ut! Kör. Kom ut! Nej, men lägg av! Kom ut! Lugna ner dig, jag ska bara varva lite. Men varför? Kan du inte bara... Jag fan åt mig eller något? Men kom igen. Men, låt han leka lite bara. Kom igen nu, Gurra! Jag lovar, ingen kör. Men kör! Kör. Ingen kör, jag lovar. Ah, nice! Jävlar! Känner du bara att det växer, eller? Jag har lite mer då. Passa på nu, för så här kommer du få lite själv med, i alla fall. Ja, ah, han har gått och blivit kaxig, eller vad fan? Fan. Vad gör du? Jag är handbroms så länge! Lugna ner dig! Vad har du handbroms i dig? Man har ju sönder det. Nej, det går inte sönder det där. Ta det lugnt! Gurra! Kom igen, det är bara för skor. Nej! Vad fan? Ge mig en nyckla! Vad fan gör du? Lugna ner dig! Ska överdriva hela tiden. Alltså, jag orkar inte alltså. Ja. Men ta det lugnt, kom igen, ingenting. Ja, lugnt. Fan. Men jag reagerar alltid så här. Kan alltid hålla på så här eller?
nej! Där tar det stopp! Exakt var tar det stopp? Exakt var tar det stopp? Så länge det är hår på fittan är det bara tjara. Nej, fy fan. Alltså, du normaliserar det ju. Normaliserar det? Ja, det är klart, det kommer ju bli ett beteende typ. Beteende. Alltså vad fan är det på att fälla pekorna? Käften Gustav, du vet vad jag menar. Så du menar att så här, Johan, du menar att om jag typ, kallar Gurra syrran hora, då menar du att, okej, men du menar du att alla, att jag tror att alla brudar är horor? Eller vadå? Alltså, men det säger sig själv, alltså eller? Oavsett, så tycker inte alla att det är ett skämt, eller hur? Nej, men alla är inte här. Och ni är här och ni fattar att det är ett skämt, ja, och då är det sant. Ja, sant. Jag håller med, det är ju bara ord så länge det är här. Ja, det är inte så att jag skulle säga liksom om jag gick ut på gatan. Eller? Vad fan, då hade folk trott att man var en sån här MeToo-olycka på mig. Alltså, du är fan sjuk i huvudet. Nej, men brudar är fan minst lika sjuka. Ja, sanningen. Alltså, de låtsas ju bara att det är vi som är sjuka. Mm. Alltså, jag minns en brud, hon... Hon brukade pissa på folks tandborstar. Vad? Det är inte sant. Nej. Ja. Jo, så här. Så här. Jag minns det här var i... jag minns, men så här. Jag gick in på toaletten på en fest. Så här, dyng bäng liksom. Och där sitter en tjej. Du vet Hanna. Vadå? Hanna som var på den festen där i skärgården? Ja, men 180 hästkrasar. Ja! Hanna. Ja. Hon sitter över badkaret med... tre tandborstar i näven, olika färger, och jag bara, vad händer? Men hon gjorde det som ett prank på fester, så. Alltså, vad fan, vad är det för fester? Och andra, vad fan, hur hamnar du ens med de här människorna? Vad fan, jag hamnar bara på fester, i den. Vet du vad gränsen går då? Jag tror gränsen går när man tatuerar in kukar på armen. Det är den gränsen där jag ändå bara såhär, det gör jag inte. Nej, alltså, nej, gränsen går vid att ta fucking bilder på 15-åringar på bild och påstå att det är ett skämt. Där har du en gräns. Men gräns, alltså så här alltså du måste ha någonting att se fram emot. Men så är det. Nej, livet, du måste ju liksom, den där grejen som är där borta, alltså den måste se, alltså, nej, men det är sant. Ja, det är skev. Det är jävla. Det är inte, men vad fan, kom igen, det var bara för att du skulle komma ihåg deras namn. Säkert på det du skulle göra. Säkert, käften igen. Så här är det, jag tror Gustav är lite avundsjuk. Du? Jag tror det. Jag är helt säker. Du, jag kan bara lägga upp lönespecken på Tinder så kan jag få vem fan jag vill till det då. Alltså, du köper horor menar jag. Finns det några horor som var förpriser då? Alltså vi tänker så här, kanske är lättare med 15-åringar för allt du vet. Kanske du kan winga också samtidigt. Det kan bli svårt alltså. Det kan bli jävligt svårt. Vad säger du? Mm, 15-åringar? Ja, skit. Känner du växer? Fan. Hörru, inte allt på en gång. Nej, inte allt på en gång. Nej, hörru, inte hela. Inte allt på en gång. Du kommer kasta allt. Jag kommer aldrig för tidigt. Men sluta! Det är så jävla mycket vatten! Berre, kan jag få telefonen nu? Varför tar du av badbyxorna? Ja, men lägg av. Kom igen, ge mig. Du badar inte i mitt vatten i badbyxor, så det är bara... Simma! Kom in istället! Kom igen! Jag ska inte då!
skönt eller? Nej, fuck! Men du, jag kan ju värma upp dig lite. Värma upp honom. Lägg av, lägg av. Törs inte? Lägg av, lägg av, lägg av! Lägg av! Hörru, vad fan gör du? Hörru! Vad fan gör du? Är du sjuk i huvudet eller? Gustav! Alltså, vad fan fattar du inte att det var ett jävla skämt eller? Alltså, du kan ju inte bara börja pissa. Vi skojade ju bara. Gustav, fan sorry. Men jag sa ju åt dig, fattar du inte vad du gör? Jag fucking hatar dig, Johan! Fucking hatar dig! Var det lugnt? Var det lugnt? Jävlar! Fan också. Alltså jag tänkte, jag trodde... Ja men fan, jag skiter i vad du tror. Åh, det här... Det är så. Nej, men det är, alltså, det är lugnt. Du filmade inte, eller? Nej. Men... Ja, vi kanske ska runda av. Jag förstår inte, vad har de och Jenny? Käkat? Ja. Hur är med henne? Bra där med? Ja, det är bra med Jenny. Du behöver inte oroa dig, Johan. Det är bra med hela familjen. Men du, det är en grej jag tänkt berätta. Alltså det är ingen stor grej så, men... Ja, Johan! Fan, hur är läget? Tjena, man. Är det bra? Det är bra. Nice, ja. Nice. Tjena, fan. Fan, shit, vad fan har du gjort, Gurra? Vadå? Eller? Du har gått till 40 pannor. Ja, ja, det blir en del tryck som man har tränat. Sjukt, massa... sjukt. Fan, siskungen alltså. Fan, är det här? Mannen! Läget. Ja, det är så jävla bra. Jag menar lite procent. För gamla traditioner. Så det kanske inte blir en sån kväll ikväll. Ah. Kul. Kul. Fan, länge sedan man var här alltså. Mm. Ja. Ja, här är Robin i alla fall. Vi kanske inte känner igen för sig. Tja. Tja, tja. Det var ett tag sedan. Ja, tjena i alla fall. Tjena, tjena. Ja, men jävligt schysst att jag också fick komma. Alltså shit, Johan! Det var precis som förr alltså!